Jaha Patrik, hur kändes premiärturen i en Ford? Ja, WRC-bil för första gången, det är helt sagolikt, vilken känsla. Och när du verkligen bara sätter in bilen i kurvorna så sitter den där. Och det är den bästa dagen i mitt liv. Så jag hoppas att jag verkligen kommer få göra det här flera gånger om här i livet. För att det här var succé, alltså, det var så jädra fränt.